I serien där jag intervjuar computer science-alumner, CS-alumner, så har nu turen kommit fram till en icke-CS-alumn utan snarare en informatik-alumn. Välkommen Madeleine. Tack, vad kul att vara här. Ja, för det är väl som så, du har ju varit student hos oss, säger jag, på IT-utbildningarna i Kalmar, men inte specifikt då datavetenskap utan informatik, för du har ju läst interaktionsdesigner och är nu ute och jobbar som interaktionsdesigner, väl? Eller hur, vad har du för Jajamän. arbetsbeskrivning? Interaktionsdesigner. Just nu är jag UX-designer, men jag började faktiskt som QA, som testare. Men har nyligen gått över till vad jag faktiskt pluggade till som UX-designer. Just det. Och du sitter idag på Bontouch här i Kalmar. Och fast just nu sitter du inte i Kalmar, misstänker jag. Nej. Nej, det gör jag inte. Jag sitter hemma i Karlskrona. Så jag pendlar till jobbet och flyttade för ungefär ett år sedan. Flyttade jag hem igen från Karlskrona från början. Hur fungerar det att jobba på distans? Ja, men jag Eller gör tycker det väl inte hela tiden, men nej. ja. Jag är väl i Kalmar ungefär 2 dagar i veckan och annars så sitter jag hemma. Jag tycker det fungerar väldigt bra. Man får blandat med både egen tid och kunna fokusera, men också mycket av ja, men kontoret som är kaffesnacket och lära känna varandra mer och allt som försiggår runt omkring. Som känns jättehärligt. Så jag tycker det är en bra blandning faktiskt. Hur fungerar det? För att vi har ju också, vi som alla andra gick distans när det var pandemi, men sen har alla kommit tillbaka för vi fick liksom aldrig in rytmen i det där att vissa är hemma och vissa är på campus och nu är alla på plats här. Men jag tänker, har ni så här specifika dagar då alla kommer in eller hur fungerar det? Ja, men precis. Vi har på måndagar så har vi studiedagar. Det betyder att hela studion är inne. Sen har teamen utefter det fått dela upp på resten av veckodagarna så att man också har en teamdag där man bara träffar teamet. Sen är ju alla självklart välkomna in resten av veckodagarna också. Men det är väl de man ser som ja, men obligatoriska dagar om det inte är något annat som privat som skulle störa eller anledning till att jobba hemma. Ja, och du sa studiodag, va? Inte Ja. studiedag. Jag Ja, tänkte det lät gött att ha studiedag varje måndag så här bara vara hemma och plugga. studiedag. Nej, Ja. studiodag. Studiodag. Ja. Du ska få berätta lite om Bontouch också strax här, men jag tänker, kan vi inte börja från början? Då är du från Karlskrona. Vad fick dig att söka in till interaktionsdesigner? Ja, jag har alltid varit väldigt kreativ, tyckte det var roligt, utmaningar, men samtidigt alltid varit fascinerad över människor. Alltså, varför beter du dig som du gör i de här situationerna? Hur kan man förbättra det? Och också under min tid som konståkningstränare i Karlskrona så jobbade vi med och fick inkludera funky skate som då är för funktionsvarierande eller barn med funktionsvariationer. Och det var ju helt underbart att se deras glädje i att alla ska få kunna vara med. Och som interaktionsdesigner handlar det ju lite om det, att kunna inkludera alla och på något sätt ha makten i att göra det så bra som möjligt. Att kunna tillgängliggöra så mycket som möjligt för alla människor, oavsett förutsättningar. Och om man tittar på interaktionsdesignsutbildningen, då pratar vi inte heller bara digitala gränssnitt, utan, eller hur ser det ut där? Är det även fysiska föremål och så här som kommer in i den rollen? Eller? Ja, men det är det. Vi har haft lite blandat. Det är både kolla på det fysiska, hur man kan göra det tillgängligt, men mestadels så har det ju varit webbsidor och appar och förstå, men man måste någonstans förstå grundbeteendena. Och det är ju också i den fysiska världen, i hur öppnar man ett dörrhandtag? Varför är det en pinne på ena sidan och en fyrkant på andra? Det går ju ändå ut i det vanliga livet också. Då tänker jag så här, min roll som utvecklare då, så tänker jag, och säkert många andra utvecklare, ja, det är väl, hur svårt ska det vara? Det är väl bara att kasta upp ett gränssnitt och så, men jag misstänker att det inte är så enkelt och liksom, vad är det vanligaste felet man gör i digitala gränssnitt tror jag? Oj,
svår fråga. Men det är nog att det inte alltid ser likadant ut på alla telefoner, till exempel på alla webbläsare, att vad som funkar i designen eller man hamnar oftast i happy flow. Man alltid går efter vad ska vi göra, hur ska vi göra det på bästa sätt? Och sen tappar man lite sånt som jag då som testare innan har hittat. Vad händer när jag slår på flygplansläge mitt i det här och är jättejobbig? Och sånt är väl ofta det man missar, det här utanför den klassiska boxen. Man fokuserar väldigt mycket på det glada spåret framåt och det är väl ofta det som alltid funkar också. Hur får man, jag misstänker också att ni på interaktionsdesignutbildningen jobbar mycket med användningstester, användartester och sådär och utvärderingar. Eller hur kommer man fram till om ett gränssnitt är bra eller dåligt? Oj, det finns ju massa olika tester för det. Men det är ju alltid det bästa att kolla med de som ska använda det i slutet, i slutanvändarna och kika på, funkar det här för dig? Förväntar du dig vad som kommer nästa? Man kan ju köra tester där man bara frågar, som heter thinking out loud, där det är så här har du ett gränssnitt. Vad tänker du när du ser det? Och så får man bara, så får användaren förklara. Och så sitter man bara och lyssnar på om det stämmer utefter vad vi har tänkt när vi har designat det. För man hamnar ju ofta i en väldigt tydlig bubbla där man tänker att detta är ju självklart att man ska trycka på den knappen. Jag har ju bestämt att den ska vara där och göra en sak. Men så är det ju inte alltid när någon annan kollar på det. Nej. Så att det är väldigt viktigt att kika med andra slutanvändare också. Eller bara kollegan bredvid dig. Kika med någon annan som inte har suttit i den här bubblan. Vad skulle du säga att den här gör? Och det kan jag väl också säga då som tittar och bedömer ganska mycket gränssnitt. För det blir det ju även i min roll när jag examinerar uppgifter och sådär. Och det tror jag man ska ta till sig som student också. Att bara liksom be någon medstudent testa din applikation eller ditt gränssnitt. För jag upplever precis det du säger väldigt, väldigt ofta. Att bara när jag tittar på det, bara, jag förstår inte liksom. Men om man börjar liksom försöka sätta sig in i den här personen. Aha, den har tänkt så. Då kan man liksom. Ah, då kan jag förstå hur det här är logiskt. Fast det är inte logiskt för någon annan. Så Nej, att... men precis. Man kan ju ta väldigt lätta medel för att testa saker. Man behöver ju inte ha exakt rätt användare i exakt rätt ålder eller det räcker att fråga grannen bredvid dig eller gå ut och rycka i någon på stan eller fråga mamma. Alltså fråga vem som helst egentligen och bara se hur hade de gjort. Precis. När, ja, du blev ju antagen på interaktionsdesign och sådär. Hur var du som, vilken student var du? Var du den här tysta studenten som satt hemma för sig själv? Eller kanske var en ledande fråga, jag vet inte. Men... Ja, det tycker jag det var eftersom du ställer mig vid det här laget. Jag var väl inte den tysta studenten som satt hemma. Jag älskar ju att engagera mig i saker och hittade ganska snabbt mitt gäng. Jag bodde ganska nära campus. Vi var ju väldigt mycket där och var på alla lektioner och så vidare. Sen blev jag också ordförande i studentföreningen och gjorde mycket där för att alla studenter ska få ha det bra när man pluggar och det ska vara rätt. Varför tycker du det är viktigt att vara på campus då? Vad gav det dig? Ja, men det gav jättemycket måste jag säga. Att få kunna bolla med andra, känna vänskap och känna att man i jobbiga stunder som det är så kände jag att men vi kan göra det här tillsammans. Det blev en liten teambuilding. Ja, men man gjorde något tillsammans som ett team. Man hjälptes åt och kämpade och pushade varandra väldigt mycket. Men det var också mycket lättare om det var saker man inte förstod på en föreläsning eller en uppgift att rycka i grannen och säga, förstod du det här? Kan vi sätta oss tillsammans och förstå? Och komma till plats också. Jag behöver nog någon som jag avtalat en tid med för att ha disciplinen till att göra saker. Så småningom så börjar ju huvudet hamna där uppe att man börjar liksom fokusera också på vad som händer utanför studierna och man inser att oj, det är så småningom dags för mig att liksom kanske ta mig ut i arbetslivet. Hur var den resan för dig?
Jag önskar ju den hade varit bättre med cliffhanger, att jag har världens bästa jobb nu. Men till det sagt så tog jag examen mitt i corona. Så det var tufft. Jag sökte ju 170 jobb och var redo att sälja lägenheten, packa väskan och åka dit det bar. Interaktionsdesigner har ju svårt att få jobb första året. Många kräver att man har erfarenhet. Det är mycket traineeprogram och sånt som stängdes ner. Men jag hade ju turen att få skriva mitt examensarbete hos Milo. Också delade kontor med Vontouch på den tiden. Och på så sätt så började jag skapa lite kontakt med dem. Och sen skrev faktiskt Martin, studiechefen, ut ett inlägg i den delade Slack-kanalen som finns med Linnéuniversitetet på jobbkanalen. Och Just. frågade om det inte fanns en testare på deltid som jag nappade på och sa att jag är inte testare, men jag hjälper gärna till. Och gjorde vi om det till en heltidstjänst istället. Så fick jag börja där. Och innan hade jag då jobbat på Naviga. Jag hade lite erfarenhet med mig sedan innan. Så jobbade där i 2 år under tiden jag pluggade. Men bra, och det där är ett sjukt bra tips också, att inte vara för, liksom, jag upplever att det är många som läser de här olika inläggen om arbetsuppgifter och sådär, och så känner man, åh, ja, det var ju jättespännande på alla sätt, men just den där, jag känner att jag passar inte 100% in här, så att då gör jag ingenting, men du bara kör den då. Ah, ja, alltså det är väl precis som Ja, man ska. jag tror det bästa är till att vara ödmjuk till det man inte kan. Att gå och säga till någon att hej, jag är helt ödmjuk till att de här grejerna kan jag inte, men jag är jättetaggad på att lära mig med rätt resurser. Så tror jag det är jättesvårt för någon att inte anställas. Liksom. Det är jättestarka ord att man är medveten om vad man inte kan, men ändå taggad på att lära sig. För du är inne på den, du gick ut mitt i pandemin, det var inte det lättaste, och man ska väl vara riktigt ärlig och säga att kanske just nu befinner vi oss vid, det är den 11 maj 2023 nu, och det får vi ju ändå vara öppna med, det är lågkonjunktur, det är lite alla, jag upplever att många företag är lite så här avvaktande, visst, det är alltid, alla säger alltid, ja, men hittar vi rätt person så finns det möjligheter, men det är inte den här galna liksom rekryteringsboomen som det kanske var precis innan pandemin då. Alltså utvecklare generellt sett har ju lite lättare att få jobb. Jag brukar tänka så här, men det går kanske så här 10 utvecklare på en interaktionsdesigner någonting. Stämmer det där eller har jag en helt felaktig bild liksom? Nej, men det tror jag inte att du har, speciellt direkt efter examen. Det är mycket lättare att få jobb som utvecklare än som designer, det skulle jag säga. Men jag skulle säga att för båda kategorierna är det viktigaste att dyka upp på IT-pubbar eller där företag erbjuder saker. Det är frukost där, Vitec finns i Kalmar, det finns Kodkollektivet, andra organisationer där man verkligen kan vara med och få träffa företag. Och jag skulle säga att det är det största och bästa hoppet man har för som företag när man sitter och kollar på personer och känner, men vänta, den här personen har jag träffat eller känner igen. Så har man jättemycket mer och större chans att komma in på intervjuer eller få prata med någon. Via Naviga, Milo Softhouse var det kanske till och med, till Bontouch. Berätta om Bontouch, vad gör ni? Ja, men vi gör ju appar och webbsidor och har ju gjort bland annat Swish, Postnord, SJ och säger väl att vi är som software as a startup. Ah, just det, software as a startup. Det ska man kunna by heart nu. Och det är väl att vi är små team som jobbar med ett projekt eller flera produkter där man får agera som ett litet företag i det stora hela. Man sätter lite själv hur man jobbar. Man har oftast man har en av varje kompetens eller två kanske i varje team. Där man då får verkligen jobba med en produkt. Där man lär sig användarna och vad kunden vill ha och verkligen kommer nära. Så man kan säga att det är en blandning mellan ett produktbolag där man verkligen har de här tajta teamen, man jobbar med sina samma kollegor
man har en trygghet i det. Men också det här konsultdelen där man får nya projekt hela tiden. Och jag tycker det är en fantastisk blandning att få in den nya strömmen av projekt och nya utmaningar och inte fastna i samma ekorrhjul. Men samtidigt alltid ha mina trygga kollegor bredvid mig. Ja. Det låter ju som det bästa av två världar på något sätt att ha det så. Men då tänker jag, för är man konsult, då är det lätt hänt att man kanske, ja, men man sitter ute hos kund ganska ofta. Det är inte helt ovanligt att man gör det, och då blir man kanske en liten del av det teamet där då. Men då kan man säga att ni bygger teamen internt då och jobbar, eller sitter ni också ute hos kund, eller hur fungerar det samarbetet? För jag tänker, vissa produkter har ju att kunden vill att man sitter ute hos dem någon gång eller någon dag. Och vi åker såklart och hälsar på våra kunder och kanske har workshop för att komma närmare dem också. Men vi sitter ju för mesta del sitter vi ju på våra kontor i våra team och har alltid samma teamsammanhållning så att man känner sig trygga med varandra och vet hur man funkar och jobbar tillsammans. Och din roll då som i teamen, för vi har ju pratat och intervjuat mycket utvecklare då såklart, eftersom det är där man hamnar när man har gått webbprogrammerare. Så den rollen, den tror jag vi har rätt så bra koll på så här. Men vad är din roll i projekten? Du sa att du var anställd som UX-designer nu då. Det är ju att börja kolla på kraven som kommer från kund. Vad vill vi göra? Hur vill vi göra detta? Framförallt kolla på hur gör vi detta på bästa möjliga sätt för användaren. Och tillsammans med en UI-designer börja plocka fram koncept för det och hur det kan se ut. Testa det innan utvecklarna får det och verifiera med kund så att det stämmer. Och verkligen kolla edge cases. Vad händer då om man inte har nätet på? Men då ska man ha ett felmeddelande. Förstår användaren vad man ska för action då? Sen brukar en testare komma in och sammanställa allting. Så målet är att när en utvecklare får det i händerna så ska det vara ganska dokumenterat och se liksom, det här är vad vi ska göra och vi förstår varandra. Men utvecklaren, får hon också liksom en design och allting färdigt? Så det är egentligen bara, du får ett väldigt tydligt krav då, så att det är bara att sätta sig och i princip implementera, eller hur ser kommunikationen ut mellan dig och utvecklaren i det fallet? På ett sätt ja, men på ett sätt har ju såklart utvecklaren varit med i hela den här fasen också och kollat på designen. Är det här tekniskt möjligt? Kan vi göra så här istället? Man jobbar ju agilt och man jobbar tillsammans alltid för att plocka fram något som både funkar tekniskt och vad som är hållbart där och vad som är hållbart för en användare och bästa upplevelsen. Så det är ju alltid ett teamwork tillsammans. Även om i början är det väl mer UX-designens ansvar att få allting på plats. Medan det sen faller över till lite andra roller. Men vi jobbar ju som ofta alltid tillsammans. Och det gör också att vi har ju lite svårt att sätta. På större företag så har man gärna sitt bås. Du gör det här är ditt liksom. Och vi har väldigt svårt att sätta de ramarna för att vi jobbar så pass sammanflätat hela tiden. Att vi är på varandras områden, vi hjälper varandra, vi stöttar varandra. Vi vinner tillsammans, vi förlorar tillsammans. Liksom. Så det är lite diffust vad jag jobbar med egentligen. Men det är också skärmen i det. Ja. Jag ser framför mig så här att liksom, jag har alltid sett framför mig att man har så här utvecklarteam med så här, med fem utvecklare som sitter, och så har man massvis med sådana team, och sen så har man en interaktionsdesigner som hoppar runt i de här teamen och liksom jobbar med UX och sådär. Är det en helt felaktig bild, eller finns det något i den bilden, eller hur ser det ut? Nej, det låter som en mardrömsbild. Vi har, okay. vi har en UX-are per team. Så du är 8, 2-4 utvecklare, en UI-designer, en UX, en testare och en projektledare i varje team. Och då har man 1-2 produkter beroende på hur stora de är och jobbar heltid med dem. Så att man är organiserad i team, och sen så har det teamet kanske då flera produkter istället för att man har ett team till varje produkt så att säga. Exakt. Ja, men det låter ju spännande, tycker jag.
Då jobbar ju du ändå nära utvecklarna och jag är ju jätteintresserad av att höra din vy. Liksom, hur ska en bra utvecklare vara för dig? Kill your darlings är väl det som designer man får göra ofta, och det vågar väl jag säga att utvecklare också ska göra ibland. Ibland behöver man kompromissa, och det är väl jätteviktigt att man kan göra det tillsammans och alltid tänka att vi gör detta som team. Jag som designer eller jag som testare hittar inte ett fel för att klandra dig. Jag hittar det för att vi ska göra en produkt som blir bättre i slutändan. Det är nog det jag kanske stött på mest, men också i de utvecklare jag tycker bäst om. När de kommer och ger en high five på snyggt hittat, det här fixar jag direkt. Då känner man att vi gör det här tillsammans. Men också testa sina saker innan, komma med idéer. Ofta har utvecklare väldigt mycket bättre känsla av plattformen. Men du, ska vi inte använda så här istället? Vad händer om vi lägger in den här animationen? Är liksom med i känslan av att skapa produkten också. Och inte bara nöta kod. Jag tänker det, finns det en risk för så här att vi utvecklare då, om jag ska sätta mig på den sidan, att man är lite så här feature creeping, att man liksom inte kan, att det är svårare att se helheten, att man liksom gärna vill utveckla och bara, ja, men jag vill göra den här funktionen perfekt, eller jag vill, ja, vi borde lägga till det här, så jag lägger till det nu bara för att jag kan, trots att det inte egentligen fanns någon anledning till det, eller hur? Ja. Jag har ju hört det, men jag har aldrig varit med om det Nej. scenariot, och det är ju skönt. Men det handlar ju det här om att vara synkade från början och göra något tillsammans, så tror jag att man kommer ifrån det där att har man itererat det tillräckligt många gånger i början så har man landat i något som du som utvecklar också känner att detta känns som rätt förutsättning av vad vi hinner och vad vi ska göra. Och då hamnar du inte heller i ett state där det är så här, jag skiter i vad de säger, jag gör som jag vill. Utan man har landat i något bra tillsammans från början. Och det är väl styrkan i kommunikation och teamarbete liksom. Men det är skönt att jag kan avliva alla de här gamla myterna Ja. nu då. Har du något vad skulle du råda studenter, du som har varit igenom den här resan, har du några sådana här tips till dem som är kanske sitter nu i sina projekt och är helt förkrossade för att tiden bara går och man känner inte att man kommer någonstans eller man tycker det är svårt eller ja. Ja, vad har du för tips? Oj, ja men gadda ihop dig med någon annan. Alltså känn verkligen det här, gör saker tillsammans, vinn tillsammans och sätt inte ribban för hög mot dig själv. Känn dig nöjd någonstans i vad du åstadkommit också. Och ta det som positiv, feedback är ju alltid positivt och det ska man se från universitetet att det man får tillbaka är feedback, det ges av hjärtat, medan kritik ges av att man inte tycker om någon. Men det är ju för att hjälpa er och det är för att kunna bli bättre som feedbacken ges. Så ta in den och var tacksam för att den ges och jobba vidare på den. Är det något jag inte har frågat dig om som du tycker det här borde vi? Nej, det tror jag inte. Nej. Jättekul att få prata med dig, Madeleine. Och vi kommer ju att träffa på varandra säkerligen i olika sammanhang här. Vontage är ju en av de här företagen i Kalmar som vi har väldigt bra samarbete med och som vi kommer att fortsätta att ha bra samarbete med, jag är helt övertygad om. Jag bara kom på så här, det finns också, det kan ju vara tips till alla då som är studenter nu då, så finns det faktiskt en Slack-kanal som heter Vontage som ni kan gå in i. Så letar ni, går ni och söker bland kanalerna i Slack så hittar ni Bontouch där och då ska vi se till också, jag vet inte om du är med där Madeleine, men annars så ska du ju vara i den kanalen också från er sida sett så att säga, så vill man ha kontakt med dig så kanske det är lättast så fall att söka kontakt via Slack. Så det brukar ju gå ganska smidigt. Men det löser vi på något sätt. Och skulle ni vara nyfikna på att komma upp och kolla förbi kontoret eller säga hej, så kasta iväg ett Slack-meddelande där så ser vi till att det händer också. Kul!
Återigen, ett stort tack för att du tog dig tid, Madeleine. Vi ses och hörs framöver. Ha det bra. Hej!